Jaha, så var det en ny dag igen. Samma slit varje morgon. Där sover Kellesson och där sover Lellesson. Men inte så länge till. Nej, nej. Jag är snart klar med drömmen. God morgon, Pellesson. Tack för att du väckte mig. Det var verkligen snällt, tycker jag. Jag vet, jag vet. Är du bosig och fixar lite frukost, va? Frukost? Ja, frukost. Ja, tack. Ja, visst, ja, visst. Så var det bara latmasken kvar. Som vanligt. Nej. Då får jag väl spela upp honom med min femdimensionella gitarr. Vakna. Vakna. Inte ska du sömnen sakna. Vakna, vakna. Inte ska du drömmen sakna. Vakna, Lellesson. Vakna nu. Jag älskar morgnar. Frukosten är klar. Jag tror jag vet vad vi får. Ägg. Ja, hur visste du det? Ja, vi får ju ägg varje morgon. Ja, men ät upp äggen nu så får vi komma igång och jobba sen. Jobba? Du vet att jag inte kan jobba med en sån här tandpetare. Tandpetare? Nej, det är ingen tandpetare, det är trollspö. Det var ett trollspö. Nu fungerar det nästan inte alls. Ja, men titta själva. Jag ska försöka få min människa Lelle ner på jorden att hoppa och skutta. Hoppa och skutta. Skutta då. Kom in. Hur går det? Ni ser ju själva. Det enda som händer är några ryckningar i ansiktet. Ja, det är ju en skandal att vi inte ens har ordentlig arbetsutrustning. Det här ska galaxfacket få reda på. Ja, är det galaxfacket? Jo, det är en skandal. Vad? Jo, allt. Faktum är att inte vi kan stå för våra mottodeklaration längre. Vi änglatroll har till uppgift att skydda, övervaka och påverka våra mänskliga motsvarigheter nere på jorden. Med hjälp av våra kunskaper och våra trollspön. Ugga, ugga, universum. Trollspön. Vaktmästare Albin! Ja visst, jag hörde att ni klagade på trollspöna hos galaxfacket. Det kan du hoppa upp och sätta dig på. Det går väl inte? Du förstår, Albin. Mm. Vi kan inte längre sköta vårt jobb. Hey. Trollspöna funkar inte. Se här själv hur det har gått för min människa Pelle. Han springer och springer. Han är så fruktansvärt stressad. Han hinner inte ens ta bussen. Jag har försökt få honom lugn och avstressad. Utan resultat. Och titta då, titta här då, titta min gubbe, Kelle, kolla, kolla. Jag ska bara ha en liten servett. Hej lilla gumman. Usch, har ni glass? Jag har försökt göra honom snällare, utan resultat. Titta på Lelle då. Han blir bara blygare och blygare. Ja, snart vågar han väl inte andas. Ja, någon kan ju bli arg på honom om han andas. Jag har i flera år försökt ge honom lite jäkla ranamma. Utan resultat. Vad ska vi göra? Jo, det är därför jag är här. Trollspöna ska väck och ersättas. Ersättas? Ja visst, ersättas med en trollkontroll. Ja! En trollkontroll! Vad är det?
Fantastiskt! Vad ska man ha den till? Fattar du inte det? Nej. Det är så enkelt. Men... Jo, istället för att styra våra människor på jorden med våra trollspön så ska vi styra våra människor på jorden med den här trollkontrollen. Inte sant, Albin? Jo, visst. Den här apparaten kan göra allt vad man vill. Kan den koka ägg? Ja, titta här vad man kan göra. Och nu får ni försöka på era människor. Ja! Nu ni kommer han aldrig att hinna till sina förbaskade stressmöten. Nej, det går ingenting. Aldrig. Du får vara nog på det. En sista. Nu är det min tur. Lelle, han är på jobbet nu. Nu ska vi se om vi... Lelles jobb. Bibliotek. Här kommer han. Var är han då? Åh, titta. Vilken tråkmåns. Nu ska vi se. Skrattknapp. Det blir bra. Ja, det var inte dumt. Nu är det min tur. Kelle på stan och stilar som vanligt. Ja, men titta på honom bara. Och vad äcklig han är. En dansknapp. Ja. Där ser ni vad man kan göra med den nya trollkontrollen. Här ska du få en instruktionsbok. Det tar nog tid att läsa igenom den. Det här är bara en innehållsförteckning. Ska ni ha instruktionsboken så finns den på en av Jupiters månar. Då får ni skicka efter den om ni vill veta någonting. Nu är det nog bäst att vi börjar jobba. Man måste ta det lugnt, inte ta allt upp på en gång. Man måste ta en sak i sänder. Ja, visst, man måste ta en sak i sänder. Och det man inte kan och inte jag kan, då har man en särskild knapp här som heter apropå-knappen. Så ska jag skapa fred.
Nu fattar jag hur du menar. Jag tänkte väl det. Nu går jag. Adjö. Adjö. 45 ord kvar. Vad var det? En gubbe i ett skåp. Ett gubbe i ett skåp? Ja, det har väl alla. Han räknar ord. 32 ord kvar. Nej, nu är det bäst jag går. Adjö. Jag tror jag hinner med några experiment i laboratoriet innan jag somnar. Godnatta, Pellison. Godnatta, Kellison. Godnatta, Lellison. Godnatta, Kellison. Godnatta, Lellison. Godnatta, Pellison. God